Jag tycker inte socialdemokratins stora problem är om vi ska gå till vänster eller om vi ska höger. Jag tycker den stora frågan är, ska vi framåt och vågar vi tänka nytt? Det är den stora saken. Min analys är att socialdemokratin över ett antal decennier har förlorat lite av vårt historiskt unika innovativa förmåga. Vi har kommit på smarta saker som verkligen förändrar samhället. Det är det som har byggt socialdemokratin, har byggt respekt. För när socialdemokratin har kommit med en ny tanke så vet man att den här kan förändra någonting. Den kan åstadkomma resultat. Och då gäller det för socialdemokratin att peka ut ett antal områden som är riktigt stora och viktiga i den här samhällsutvecklingen som åstadkommer resultat. För det har blivit lite för mycket för socialdemokratin att bara hålla högtidstalen, förstår ni? Bara tala om jämlikheten och rättvisan och inte ha stegen på vägen. Hur uppnår man det? Och nu ska jag gå på mitt eget område, utbildningspolitik. Väldigt tydligt. Vi har förlorat i trovärdighet under utbildningspolitik under ett antal år, ganska länge. Det kan ju bero på att vi har hållit samma tal under 20 års tid om en jämlik skola. Och så ser alla att klyftorna bara växer i utbildningssystemet. Det går inte bara att säga att vi vill ha en skola där alla får samma chanser att lyckas och att man förverkligar sina. Om man ser på utvecklingen idag där det går precis tvärtom. Då är det inte. Vet ni att det var 14 000 elever som lämnar grundskolan här innan sommaren. Eller förra året. Tidigare år. Som lämnar grundskolan utan behörighet till gymnasiet. Det är den högsta siffran sedan vi införde det nya betygssystemet. Vi har aldrig haft så många unga människor som lämnar grundskolan utan behörighet till gymnasiet. Och vad säger det om de här ungdomarnas möjlighet i en kunskapsekonomi? Det är de som finns i arbetslöshetsstatistiken idag. Det är knappt så att det räcker med att lägga på komvux på de som inte klarar grundskolan. För de har hamnat efter i självförtroende så väldigt mycket så det är svårt att komma ikapp. Så menar vi allvar med att minska klyftor i en framtidsperspektiv, i en ekonomi som blir allt mer beroende av kunskap, så måste skolan leverera bättre resultat. Segregationen växer, och det är precis som Veronica sa, det är en jätteskillnad mellan Danderyd och Rinkeby. Det är så att i Danderyd så lämnar 98% av eleverna grundskolan med fullständiga betyg i en del skolor. I Rinkeby kan det vara hälften som inte får behörighet till gymnasiet. Är man så mycket mer korkad i Rinkeby? Nej. Det är en begåvningsreserv som finns i Rinkeby på andra platser i skolor som inte tas tillvara idag. Så menar vi allvar med att konkurrera i framtiden så måste vi ta vara på alla begåvningar. Så det här är en klockren utmaning för socialdemokratin menar jag. Och då har vi börjat föra ett resonemang. Vad kan man göra då? Det går att göra mycket mer om man lär av andra länder. Att vi blir en nyfiken rörelse som inte på förhand bestämmer sig om exakt vilka åtgärder som leder till resultat. Det har vi vetat innan vi har gått in i diskussionen. Vi ska titta på forskning, på erfarenhet. Vilka framgångsrika skolor finns det? Vad gjorde man där? Finns det en kommun som har vänt resultaten? Hur kom det sig att Norge vände resultaten i PISA-undersökningar på några års sikt? Jo, de samlade hela det politiska fältet. De tog in experter och sa, nu ska vi vända trenden, nu satsar på läsutveckling, matematik och så. Och så vände man på resultatet på ganska kort tid. Fullen har vänt resultaten i Kanada på 2 års tid. Han säger att det tar max 5-6 år att vända ett skolsystem om man bestämmer sig vart man ska någonstans. Vi har en skolminister idag som säger att det kommer ta 10-15 år innan vi ser resultat i skolorna. Jaha, vad säger vi till de 14 000 ungdomarna som går ut grundskolan i 10-15 år i väntan på förändringar? Jag tror att det finns jättemycket att göra här och då måste socialdemokratin våga tänka nytt, diskutera vad ger verkligen resultat. Och då tycker jag den diskussion som finns nu kring klass 9A är spännande. Lärarens betydelse. Vi har bra förslag där vi slår den borgerliga regeringen varje dag i veckan eller segregation i skolan. Skolverket säger till regeringen att ni måste se till att kommunerna fördelar pengar till skolorna efter behov. Många kommuner kör rak skolpeng, mer eller mindre rak skolpeng. Och Skolverket säger att det går inte. För de här eleverna här borta behöver faktiskt mer stöd och hjälp för att lyckas. Ifall man menar allvar med likvärdiga möjligheter. Så där slår vi dem. Men nu ska ju socialdemokratin utmana på de andra områdena. Hur får vi de absolut bästa lärarna? För vi ser att det är skillnad också i Rinkebyskolan och i Danderyd på olika klasser vilka lärare som funkar. Hur kan det komma sig att lärarna sänger in sig i sitt klassrum och undervisar på egen hand istället för att jobba i lärarlag för att utveckla undervisningen? Det finns jättemycket att göra här. Här talar vi nu då om att intagningstester till lärarhögskolan, alla kan inte komma in. Man måste se att man har ett intresse av att jobba med barn och vill bli pedagog. Annars, om man ville bli ekonom och inte kom in på ekonomlinjen, fine. Gör det någon annanstans då. Vad gör vi med de lärare som efter 30-40 år i läraryrket faktiskt inte trivs längre?
De kanske måste få komma vidare. Och då säger jag, det här är en jättebra koppling till vår socialdemokratiska diskussion som vi hade, som vi gömde undan i valrörelsen, om kompetensförsäkring. Vilken rätt ska man ha i världens modernaste land på en arbetsmarknad att ställa om? Både för sin egen del, men också arbetsgivaren kunna stimulera det. Vi skulle kunna få en ännu mer flexibel arbetsmarknad. Där människor verkligen var motiverade för det yrke och det de jobbade med. Om man faktiskt hade en rätt att faktiskt skola om sig senare i livet. Eller bygga på sin kompetens. En enorm reform som jag tycker vi får inte släppa den här gången. För att faktiskt bygga mer kompetent arbetskraft. Men också ännu bättre lärare på en framtida arbetsmarknad. Nu, jag skulle kunna prata hur länge som helst om skola. Men det är intressant att ta internationella erfarenheter. Se vad man har gjort där. Jämföra sig med varandra och gå framåt. Det här borde vi göra i brett samförstånd i Sverige. Björklund tror jag inte mogen uppgiften att samarbeta. Det är inte hans grej. Det är synd. Men vi kommer att fortsätta på skolpolitikens område. Lägga konkreta förslag som vi leder till. Bättre resultat och mer jämlika förutsättningar. Därför det hänger ihop med vår berättelse om en kunskapsbaserad ekonomi. Där vi ska tävla i globaliseringen med kunskap. Inte med låga löner. Vi vill inte ha ett växande klassamhälle som faktiskt skiktar människor på grund av vilken kunskap och kompetens de har. Utan faktiskt ta vara på allas begåvningar. Här finns det jättemycket att göra. Och man skulle kunna göra det här på andra områden. Precis som Ilja gjorde. Det igen, jag tycker faktiskt att vi i Stockholmsregionen kan vara lite stolta över att vi har fött massa exempel i socialdemokratiskt styrda kommuner där man har visat att det gör skillnad med socialdemokratisk politik. Ilja är ett tydligt exempel på det. Sundbyberg införde en hyresrättsgaranti. Så de ungdomar som blir 25 år, tror jag det var, jag kommer inte ihåg, de har rätt ett förstahandskontrakt till Sundbyberg. Om man fyller 25 år. Det går. Det är inte omöjligt att göra det om viljan, politiska viljan finns. Södertälje hade svårt att integrera invandrare på arbetsmarknaden. De startar en egen arbetsförmedling för att snabbare, tillsammans med Manpower, för att snabbare få in folk på arbetsmarknaden. Jag tror det här, bilden av de här exemplen på aktiviteter som leder till verklig förändring betyder jättemycket för vår trovärdighet. Om ett rättvist och jämlikt samhälle som faktiskt utvecklar Sverige och stärker Sverige. Den här kombinationen är det socialdemokratin behöver, tror jag, framöver för att stärkas och återvinna människors förtroende.